utav alla V5-kuponger är alltså nummer 2 var team sträckar på andra favorit. Ett Backfinder Topstar sträckar på ungefär var tionde kupong. Då förstår ni att det skulle bli en rejäl utgångsvärde efter första V5 om någon annan än 2 var team skulle vinna. Starten har gått snabbast ut. Det är nummer 7 Ambassador ROC. Tar hand om täten för nummer 6 Karlsonett. Galopp i starten var det däremot för nummer 5 Orkan Hits. Galopp då också i ledningen för nummer 7 Ambassador ROC. Robin Jansson just nu som första häst i andra spår med nummer 2 Orvar Tim. Ryppledaren nummer 14 Bakol Tuna som har snabbstartat ifrån sitt tillägg. Invändigt sedan som trea följer Kajsa Frick med nummer 10 Crackson. 500 meter har travat på kilometertiden 1.20 och då är nummer 2 Orvar Tim på väg mot ledningen för Torbjörn Jansson. 600 meter tog det innan storfavoriten tog hand om ledningen. 2 Orvar Tim alltså i ledningen. Före nummer 6 Karlsonett som då är i rygg på ledaren. Sedan följer nummer 14 Bakol Tuna. Då är det galopp invändigt för nummer 10 Crackson. Fram som första häst i andra spår nummer 1 Backfinder Topstar och Roger Malmqvist. Fram via tredje spår kommer Per Lennartsson med nummer 9 Rosia Mor. Samtidigt som ledaren på väg upp till varvet har travat inledningsvarvet på 1.20,5. Upp på utsidan här med dryga varvet till mål. Kapable men axosäker nummer 9 Rosia Mor som har galopperat i de 5 senaste starterna. Men som jag också vet att Per Lennartsson tycker att har en hel del kapacitet i sig. Det är dagar som hon får för sig att hon ska trava felfritt ett helt lopp. Nummer 1 Backfinder Topstar då i andra par utvändigt. Sedan följer invändigt nummer 8 Vasparanzo i andra spår nummer 11 Union Mix Up. Längre ner i andra spår nummer 12 Dark Lady. Där finns också nummer 13 Just Max. Samtidigt nu som nummer 9 Rosia Mor pressar på nummer 2 Orvar Tim. Nummer 9 Rosia Mor är det som har övertagit täten med dryga 500 meter till mål. Nummer 2 Orvar Tim kommer inte att vinna V5s första avdelning. Det är också då galopp för nummer 2 Orvar Tim. Nummer 9 Rosia Mor som leder gör det före nummer 6 Karlsson efter återstår 400 meter till mål. Framme nu som första häst i andra spår nummer 14 Bakol Tuna. Som fjärde häst Jan Sjön bakom nummer 8 Vasparanzo som nu är på gång via tredje. Per Lennartsson tittar sig över höger axeln, är aningen orolig med nummer 9 Rosé Amor som dock leder vid upploppets början. Det är 6 Karlsson 1 som är invändigt. Det är nummer 14 Bakol Tuna. Längst ut kommer också nummer 8 Vasparanzo. Nummer 8 Vasparanzo är det som tar många meter sista biten. Det är 9 Rosé Amor som är invändigt. Men Jan Sjön, han vinner V5s första avdelning. Och då har vi en liten överraskning. 8 Vasparanzo, Jan Sjön. Bästa tänkbara sätt. Nummer 8 Vasparanzo vann före nummer 9 Rosia Mor, 3 nummer 14 Bakol Tuna. Vinnarhållset 14,46, segertiden 1.17,6, struken häst var nummer 15. Utgångsvärdet på V5 291 kronor, lyckas hålla ledningen ifrån innerspåret. Men däremot så har han ju tagit sina 2 segrar bakifrån också, så skulle det lösa sig så skulle han ses med chans, tyckte man. Starten i V5s andra avdelning har gått. Snabb ut det är nummer 3 Miss Beata Fly som dock galopperar. Snabbast ut då istället nummer 6 LSV Lina och Christer Nylander som tar hand om ledningen. Och då är det också strul för favoriten nummer 2 Västerbo Hangover som hamnade i ryggen där på nummer 3 Miss Beata Fly. Det är nummer 6 LSV Lina som har tagit hand om ledningen följd av nummer 5 Olgis Frelinge. Sen följer nummer 8 Usella Svett som första häst i andra spår. Invändigt som trea nummer 10 Lilla Divan. Då är Peter Eriksson ute i andra spår med nummer 5 Olgis Frelinge. 500 meter har inlett på kilometertiden 1.18. Med nummer 6 LSV Lina i ledningen. Jim Frick hittar vi en bit ner med nummer 1 Gangster Obios. Han är just nu näst sist. Avslutar det gör favoriten nummer 2 Västerbo Hangover. Nummer 6 LSV Lina och Christer Nylander i ledningen har på utsidan nummer 5 Olgis Frelinge som faktiskt har visat jättefin form i de senaste starterna men är i 32 starter alltjämt segerlös. Vi får se om Peter Eriksson får en seger idag.
lag med nummer 5 Olgis Frelinge. Varvet har nummer 6 och LSV Lina travat på 1.17,5. Ut på slutrundan med nummer 5 Olgis Frelinge på utsidan. Ryggledaren nummer 10 Lilla Divan, andra ytter då för nummer 8 Sella Sved. Tredje invändigt 9 Persos Bingo, tredje ytter 4 Milhook. Följt av nummer 7 Hail Bop G som körs ut av Ulf Olsson som ersätter Jorma Kontio. Invändigt längre ner nummer 3 Miss Beata Fly avslutar det hela här ut på den sista bort till långsidan. Gör 1 Gangster Obios och nummer 2 Västerbo Hangover. Fram då via tredje spår kommer Emil Parhans med nummer 4 Milhook. Från med sig nummer 7 Hail Bop G i ett avancemang. Längre ner försöker också nummer 1 Gangster Obios, 2 Västerbo Hangover. Men de har nu mycket långt fram till tätduon som är nummer 6 LSV Lina. Nummer 5 Olgis Frelinger som nu pressar på utsidan. 6 LSV Lina, det är 5 Olgis Frelinger som har ett övertag i andra spår. Peter Eriksson är det som har ett övertag här i utgången av den sista svängen. 4 Milhook försöker. Långt, långt ner ser vi också att 1 Gangster Obios och nummer 2 Västerbo Hangover försöker. Men de har långt fram till undanflyende nummer 5 Olgis Frelinge som nu bara har upploppet kvar. Nummer 5 Olgis Frelinge har inte vunnit ett enda lopp på 32 försök i karriären. Utmanas utav 4 Milhook. Långt ut kommer ett Gangster Obios, men de är alldeles för sent ute. Nummer 5 Olgis Frelinge är som vinner. Peter Eriksson sitter i sulken och vi har en ny skräll på V5:an. Att Olgis Frelinge inte hade någon seger på sina 32 försök hittills i karriären är jag mycket förvånad över. Men nu fick äntligen Peter Eriksson, 5-åriga mer, vinna och hon gjorde det på ett mycket, mycket bra sätt. Vann före nummer 4 Milhook, 3 i mål nummer 1 Gangster Obios. Vinnaroddset 4,36, segertiden 1,17,4 och VFM-värdet upp till 1 185 kronor. Voltstarten men har å andra sidan en bra startrygg i normalt startsnabbe nummer 1 Killian Star. Som körs ut av Håkan Skoglund. Se om Torbjörn Jansson får sin revansch med 8 Olympic Lady efter galoppen med Orvar Tim i V5-inledningen. Strax start V5-3. Starten har gått. Snabb ut är nummer 1 Killian Star. Utifrån nummer 4 Mirabella Ås och Jim Frick. Andrans favoriten 4 Mirabella Ås är på väg mot ledningen. Tar hand om den samma. Följd av nummer 1 Killian Star. Röster sig då för Torbjörn Jansson och nummer 8 Olympic Lady just nu som trea i andra spår. Bra inledning för favoriten men även för andrans favoriten 4 Mirabella Ås som är i ledningen. Följt av nummer 1 Killian Star, först häst i andra spår. Det är nummer 5 Don Viva och Mikael Linderoth invändigt sedan nummer 2 Sandvångens Helena. Nummer 4 Mirabella Ås är på väg upp till halvvarvspassering. Kommer upp dit på kilometertiden 1.21,5. Måttligt inledningstempo. I andra utvändigt finns Tony Eliasson med nummer 6 Q&Ola Butler. Drar med sig nummer 8 Olympic Lady invändigt som 4. Fredrik Pedersen med Lisa Österlund, tränare nummer 3 Louise Lucky South. Längre ner i andra spår nummer 9 Raccoon Boko. Bakom följer också nummer 10 Hackman som avslutar med dryga 1200 meter till mål. Nummer 4 Mirabella Ås som har startat 4 gånger hittills i sin korta karriär och inte hunnit mer att ta i någon seger. Däremot varit 3 en gång och slutat 2 gånger. Hon travade varvet på 1.19,5 strax i underkant 1.20. Då har vi haft galopp i kön för nummer 9 Raccoon Boko. Slutrundan med nummer 5 Don Viva som är som första häst i andra spår. Det är Mikael Linderoth som sitter i sulken. Som är en duktig ung kille som nyligen har fått ut sin proffslicens upp i Östersund. Bästa hästen han har i stallet är utan tvekan Seb Boy som var tvåa i ett V64-lopp som vanns av Ideal Guy för någon vecka sedan. Nu kommer avancemang via tredje spår från nummer 8 Olympic Lady som snabbt tar sig fram utvändigt om nummer 4 Mirabella Ås. Då har vi favoriterna där framme med 500 meter till mål. Nummer 4 Mirabella Ås i ledningen med nummer 8 Olympic Lady snett utvändigt. Sedan blir det genast en lucka till tredje hästen 1 Killian Star som fjärde 2 Sandvången. Selena försöker längre ned, gör också nummer 10 Hackman. Men det ser ut att handla om de två där framme.
Jim Frick med nummer 4 Mirabella Ås som leder här vid upploppets början. Utvändigt nummer 8 Olympic Lady som försöker att gå i närkamp. Allt jämnt så har nummer 4 Mirabella Ås halva längden till godo. Då kommer nummer 8 Olympic Lady. 8 Olympic Lady har väl skaffat sig ett övertag. 4 Mirabella Ås försöker att komma tillbaka invändigt. Men Torbjörn Jansson, han tar sin fjärde dagsseger, sin första inom V5. Han gör det med Svante Båt, tränare favoriten nummer 8 Olympic Lady. Vi fick se en härlig fight upploppen ned två damer emellan, och då tänker jag inte på Jim Frick och Torbjörn Jansson utan på Olympic Lady och Mirabella Ås. Det var den förstnämnde som drog det längsta strået och svarade för en mycket, mycket fin insats. Räkna med att de här två tjejerna kommer att tillhöra kulttoppen det här året. 8 Olympic Lady vann före nummer 4 Mirabella Ås, 3 nummer 10 Hackman. Vinnaroddset 4,02, segertiden 1:18,4. Struken var nummer 7 och VFN-värdet 1726 kronor. Tar Gisofrö med 40 meters tillägg. Vi får se om Torbjörn Jansson lyckas att hitta ut från innerspåret per omgående. Starten har gått i dagens dubbelt första avdelning. Snabb ut, det är nummer 2 Viggo Tilly utifrån nummer 3 Oscar Håk. Nummer 3 Oscar Håk är då som pressar. Snabbt tar nummer 7 Affe Hörda, startat från tillägg. Och det är också Sören Eriksson som sitter i ledning efter dryga 300 meter med nummer 7 Affe Hörda. Ledare för nummer 2 Viggo Tilly. Följer nummer 3 Oscar Håk i ett andra spår, följt av nummer 5 Magic Eye och Thomas Lönn. Det är en bit ner till hästarna som startade med dubbla tillägg. 500 meter har nummer 7 Affe Hörda inlett för sin del på 1:16,5. Har nummer 3 Oscar Håk som först häst i andra spår. Kommer via tredje spår nummer 6 Jet Gun Esser. Då återstår två varv till mål. Andra utvändigt där finns nummer 5 Magic Eye. Där bakom följer sedan i ett andra spår nummer 10 Saddlebrook och Rauno Pöllönen fram via spåren nummer 6 Jet Gun SR. Längre ner finns då också Torbjörn Jansson med nummer 8 Gisofrö. Invändigt som trea nummer 4 Gizmo. Upp till 1000 meter för Hörda travar varvet på 1:17. Då har vi galopp i kön för nummer 8 Gisofrö. Galopp alltså för favoriten. Jimmy Jonsson kvar i tredje spår med nummer 6 Jet Gun SR, väljer då att backa. Tredje utvändigt har nummer 10 Saddlebrook. Invändigt sedan som fyra nummer 12 Brown Mint. I fjärde par utvändigt där finns Alf Jonsson med nummer 9 Mil Ali, som har hittat en riktigt fin formtopp och som nu också är på gång via tredje spår. Det märker Thomas Lönn, lyfter också ut nummer 5 Magic Eye. Längre ner i andra spår där hittar vi också Per Lennartsson med nummer 11 Gold Goblin. 1100 meter återstår, då kommer nummer 5 Magic Eye snett upp utvändigt om nummer 7 Affe Hörda som strax ska bege sig ut på slutrundan. 9 Mil Ali finns då i rygg på nummer 5 Magic Eye när varvet återstår. Längre ner nummer 10 Saddlebrook som är i tredje utvändigt nu, följd av nummer 11 Gold Goblin. Erik Svenssons häst nummer 2 Viggo Tilly har svårt att följa i rygg på ledaren. Där bakom invändigt nummer 4 Gizmo. Nummer 7 Affe Hörda som leder för nummer 5 Magic Eye som 3 nummer 9 Mil Ali som var bra efter galopp senast och näst senast så svarade 12-årige Mil Ali för en mycket fina insats då han tog ner Säba flickan till slut. Nu återstår 500 meter fram då via tredje spår nummer 10 Saddlebrook. Alf Jonsson väljer att gå invändigt om nummer 5 Magic Eye med nummer 9 Mil Ali på gång via tredje spår i rygg på nummer 10 Saddlebrook. Där finns också Per Lennartsson med nummer 11 Gold Goblin. Kommer här vid upploppets början, det är nummer 7 Affe Hörda som leder. I andra spår finns nummer 9 Mil Ali. Tredje kommer nummer 10 Saddlebrook. Längst ut kommer då Per Lennartsson med nummer 11 Gold Goblin. Nummer 7 Affe Hörda får ge sig för nummer 9 Mil Ali. Då kommer nummer 10 Saddlebrook. Längst ut nummer 11 Gold Goblin. 9 Mil Ali håller alltid farten, gör det också nu. När 10 Saddlebrook och 11 Gold Goblin försöker att gå i närkamp. 9 Mil Ali, han slutar aldrig att förvånas. Nu 12 år gammal tar han sin andra seger det här året i sjunde försöket. Alf Jonsson valde att köra invändigt i sista sväng, vilket blev en smart lösning. Över upploppet så visade sig Mil Ali vara klart starkast. Mil Ali kostade 10 000 kronor. Nu klev han över 2 miljoner i insprungna pengar. Vi lyfter på hatten för ägaren, tränaren och körsvännen Alf Jonsson.
Milali vann för nummer 10 Saddlebrook, 3 mål nummer 11 Gold Goblin. Vinnaroddset 5,41, struken häst var nummer 1 och VFN-värdet 3933 kronor. Helt omöjligt är det ju definitivt inte att Torbjörn Jansson ska ta sin andra seger inom V5 ikväll. Strax startar DD2 V5-5. Startbilen släpper iväg dem snabbt ut där. Nummer 4 Mint Hornline. Invändigt nummer 3 No Doubt, men det är nummer 4 Mint Hornline som tar hand om ledningen för Morten Larsen. Följt av nummer 3 No Doubt. Fram via tredje spår kommer nummer 8 Hightower, galoppvärde för nummer 7 Caveman. Kvar i tredje spår genom den första svängen också nummer 5 Last Major som definitivt inte fick någon bra inledning på loppet. Galoppvärde då också för ledande nummer 4 Mint Hornline. Till täten då istället nummer 3 No Doubt som kommer upp till 500 meters passeringen. Halvvarvet har inlett på snabba 1.11,0. 3-0 allt i ledningen med varvet till mål har nummer 6 King Supreme på utsidan. Kvar i tredje är nummer 8 Hightower. I andra par utvändigt perfekt placerat Per Lennartsson med nummer 2 Neiskens Boko. Sedan följer i rygg på ledaren nummer 1 Caruso Pride invändigt som 3 nummer 9 Smart Enos. Sedan följer nummer 11 Master Cape så Tobin Jansson hittat ner i andra spår med nummer 5 Last Major i fjärde par utvändigt. Lägger ner då också nummer 8 Hightower, 8 Super Ego. 1000 meter travar 3 No Doubt och snabba en 13 pressas nu av nummer 6 King Supreme med där bakom nummer 2 Neiskens Boko som definitivt har profiterat på den här tuffa öppningen. Per Lennartsson är nu på gång via tredje med nummer 2 Neiskens Boko. Det vill locka till fjärde hästen som är nummer 1 Caruso Pride. Både Claes Eskilsson och Lars E. Eriksson gör vad de kan för att hålla igång sina hästar. Per Lennartsson är snabbt framme med nummer 2 Neiskens Boko här vid upploppets början. Nummer 2 Neiskens Boko har kopplat greppet på nummer 3 No Doubt, 6 King Supreme är trött. Nummer 2 Neiskens Boko är bara som drygar ut sitt försprång. Nummer 5 Last Major spurtar bra i skymundan för Torbjörn Jansson, men åter nummer 2 Neiskens Boko och Per Lennartsson gick det inte att göra någonting åt. Den här gången 2 Neiskens Boko vinner V55 DD2 hur enkelt som helst och formtoppade tränaren Per Lennartsson tränar och kör. Neiskens Boko satt fast i sin förra start i ett lopp som vanns utav Der Finkenberger. De krafterna kom till användning idag och efter ett perfekt lopp serverat utav sin tränare och körsvän Per Lennartsson så skrevs segern till överlägsen. Vann gjorde Neiskens Boko före nummer 5 Last Major, 3 nummer 11 Master Cape. Vinnaroddset 2,81, segertiden fina, en 14,3.